1985 så var jag här på plattan och jag var helt utslagen. Jag var 27 år gammal. Jag vägde 57 kilo och då kan ni tänka er att det var inte mycket på den här längden. Jag har sovit många gånger på den där trappan. Jag har sovit i vindsvåningar efter Sveavägen. Jag har sovit i byggnadsbaracker, brutit mig in där för att om möjligt kunna få en dusch. 1986 så var jag så slut i mina nerver och jag bara kände att jag orkar inte en dag till. Jag orkar inte leva. Jag hörde fruktansvärda grejer, saker som satt till mig vad jag skulle göra, onda saker. Och jag satt, vi hade fått en lägenhet, min man och jag, i Sollentuna som hette, och adressen var Nattvardsgränd. Det tycker jag är häftigt, visst är det häftigt? Nattvardsgränd placerar Herren oss i och bo. Och min man, han var ute på en stöldresa och jag satt ensam i lägenheten och då tänkte jag så här: nu tar jag mitt liv, jag orkar inte en sekund till. Och jag gick alltid med en kniv i fickan, jag hade alltid en kniv på mig. Och när jag sitter där, och det här är på dagen, och det är ljust som du vet, och det är sommar. När jag sitter och lyfter upp denna kniv, då hör jag en röst som säger: här är jag. Jag såg konturerna utav en människa. Det blev så ljust i det här vardagsrummet. Det blev sån kärlek i vardagsrummet. Och jag visste på ett ögonblick att det var Jesus som stod framför mig. Men jag visste också, som sagt, till min vän, och det var att nu är det upp till mig om jag väljer döden eller livet. Och jag bara släppte kniven efter ett tag i golvet, föll ner på mina knän och jag grät för första gången på många, många, många år. Och jag bara ropade till Jesus: fräls mig Jesus, fräls mig. Och där hände någonting nytt i mitt hjärta. Men jag visste också att jag klarar inte det här själv. Jag behöver hjälp. Och vi hade kontakt med myndigheter, med sociala myndigheterna i Sollentuna. Vet du att helt plötsligt så bara ser jag en bild framför mig. Jag kom ihåg ett tv-program som jag hade sett någon gång någonstans. Var har jag ingen aning om. Men jag kom ihåg att det var ett vardagsrum med killar och tjejer. Och som jag såg, de hade någonting i sina ögon. Du vet att när du tar emot Jesus i ditt liv, när du säger ja till Jesus, så är det som en halogenlampa bara blixtrar till och ljuset är i dina ögon. Halleluja! Det är värt en applåd till Jesus, mina vänner. Halleluja! Det finns ingen underbarare när man leder människor till frälsning och så ser man ljuset i ögonen. Halleluja! Och det här ljuset i ögonen vill jag se i varenda stockholmare. Vill du det? Amen! Halleluja! Och då nämnde jag det här vad jag hade sett och kom ihåg, och då säger socialassistenten så här till mig: ja men Lilian, det där var LP-stiftelsen, men det är ingenting för dig, för det är religiöst. Nej, det är ju sant, det religiösa är ingenting för mig, för jag har inte en religion, jag har en relation med Jesus. Halleluja! Men när hon sa ändå att det var religiöst, och sa jag: där bor Jesus och dit vill jag. Amen. Min man blev frälst. Han har också stor alkoholist, helt utslagen. Hade förlorat två familjer innan. Men vet du, när vi tar emot Jesus i våra liv, då upprättar han personen fullständigt. Amen. Det står i Bibeln: se, han gör allting nytt. Amen. Kan du säga det efter mig? Se, han gör allting nytt. Vem gör allting nytt, Stockholm? Jo, Jesus! En gång till! Jesus! En gång till! Jesus! Halleluja! Så nu förstår du att jag är glad att jag är frälst. Idag får jag stå här på plattan och vittna om denne Jesus som har frälst mig, som har förvandlat mitt liv. Och vi har en härlig familj, tre barn, och en är med mig här idag. Och alla älskar Jesus. Visst är det underbart? Amen. Visst är det underbart? Så jag vill bara uppmuntra dig, kära. Och jag vill ta vet att dagen snart är här. Är ni med om det då? Han kommer snart. Han kommer snart tillbaks igen. Himmelen ska öppna sig som en storm från himmelen. Sen finns det ju en sanning. För han kommer snart tillbaks igen. En dag som inga gränser vet. Och allting blir nytt och föds igen.
i all evighet. Oh, oh, oh. Jag andas i, det känns i luften omkring mig. Vet ni? En kort sekund, det ska jag alltid vara och säga. Det som vi sa, det ger mig hopp för en ny tid. Hopp, hopp. Yeah.